Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 4, Silpinge Superb, öppnar bra. Har tagit hand om ledningen för ett Digital Stair, 2 Solidon Sör. Sedan 6 Nibali. Vi har galopp för nummer 3, Gladnock. I ledningen nummer 4, Silpinge Superb. Med ett Digital Stair i rygg. Utvändigt är 2 Solidon Sör. Där bakom finns 6 Nibali. Invändigt 9 Top Lloyd. Nummer 4, Silpinge Superb leder. 500 meter efter en 14,7. Första häst i andra spår, 2 Solidon Sör. Ryggledaren för ett Digital Stair i tredje par invändigt 9 Top Lloyd i andra spår, 6 Nibali. I andra spår sedan 7 Go For Fun. Därefter är det 10 Borup Slotte med 5 Mons Anaconda på utsidan. Avslutar gör 11 Baunelys Diamant och nummer 12 Falco Simoni. Så har nummer 6 Nibali tagit hand om ledningen. 6 Nibali före 4 Silpinge Superb. 1000 meter efter en 16,3. Vi börjar sista varvet. 6 Nibali leder före 4 Silpinge Superb, 2 Solidon Sör, fjärde häst nummer 1 Digital Stair. Invändigt sedan 9 Top Lloyd i andra spår, 7 Go For Fun. Sedan är det 10 Borup Slotter och 5 Mons Anaconda. Avslutar gör 11 Baunelys Diamant och 12 Falco Simoni. Ute på sista bortre långsidan, 6 Nibali leder. Snett utvändigt finns 2 Solidon Sör. Ryggledaren för nummer 4 Silpinge Superb. I andra spår 1 Digital Stair. 6 Nibali leder före nummer 2 Solidon Sör. Där bakom 4 Silpinge Superb, 1 Digital Stair. Sedan är det 9 Top Lloyd och 7 Go For Fun. Drygt 300 meter återstår med 6 Nibali i ledning. Då kommer angrepp från nummer 1 Digital Stair. 6 Nibali före 4 Silpinge Superb, 2 Solidon Sör. Här kommer också 1 Digital Stair. 6 Nibali leder. Alltjämt 6 Nibali före 4 Silpinge Superb. Här kommer 1 Digital Stair. Men segern går till nummer 6 Nibali.